Vet inte vem jag är? Greve Alexandros Grande! Det står ett bord ledigt åt mig i varje stad av dignitet över hela Europa. Jag läste manuset och tyckte det var väldigt fint. Och jag kände så att det här är en barnfilm som jag skulle vilja ha sett. Det såg ut så där som jag hade sett det framför mig i mitt huvud. Liksom. Har de sparkat mycket idag? Ja. Jag slutade filma Vikings på fredagen och började filma här på måndagen. Så det var ju bara raka av allt skägg utom mustaschen, färga den svart och på min peruk in i nästa. Vikings, där jobbar man 12 timmar om dagen, alltid exteriört och det var köttar på liksom. Och sen kom hem och gör så här svensk barnfilm med ett prunkande fikabord och allting fick ta tid och man repade länge. Och det var en väldigt mysig inspelning. Det här var vårt lunchställe och sen var det precis nedför backen här så var barnhemmet och jag kommer åkande utanför här med droskan som var första scenen jag spelade in i fjol. Det fanns redan beskrivet i manusstadiet att hans höga hatt och hans långa hår och den där looken var redan satt. Varför bara äta sig mätt? När man kan njuta av varje tugga. Glöm aldrig det, Charlie. Jag fick ju hitta på mitt eget trolleri med de här olika. Alltså, de är ju skrivna alla de här pseudolatinska besvärjelserna som är väldigt kul. Men sen så fick ju jag hitta på liksom... Lux fulgur! Det här är ju en förhöjd magisk saga. Det är ett förhöjt spel i den liksom. Kanske mindre så hos Tia och Gustav Hammarsten för de ska vara liksom de närma som vi ska identifiera oss med. Men vi figurer som kommer in, ja, men det är ju lite så här barnteater på ett sätt, vilket är rätt härligt.